mamma här. Ja. Fan också! Nu får jag såna här jävla hormonrusningar igen. Älskling, vi måste ju kunna resonera. Det är ditt det... fel alltihop du... det här, Alex. Nu får jag näsblod här. Ja! Ja, jag kommer! Tjenare, mannen. Tjenare. Hej. Cirkelsågen. Hej. Kanon. Och lite mandelkubb. Jag tänkte vi skulle ta den här fikan nu så vi snackar om efter squatchen. Okej, vet du Ove, det är inte läge nu. Det är en snabbis bara. Kubbar, kubbar, kubbar. Ja, för helvete Ove, vad är det du inte förstår? Fattar du inte att jag inte har tid att umgås med dig just nu? Jag har typ 87 saker som är viktigare än att umgås med dig. Jag ska ta hand om min gravida fru där inne, det är viktigare än Ove. Jag ska fan ta fina klån för att köpa en barnvagn, viktigare än Ove. Jag ska gå bajsa, viktigare än Ove. Ja, men jag tänkte bara att lite kubbar... Men du ska inte bara tänka att du ska gå hem nu! Så ska du fundera på varför inga människor vill umgås med dig! Vet du varför? Det är för att du är jobbig och snål! Två mindre skärmiga egenskaper! Hej, jag heter Ove Sundberg, jag är jobbig och snål! Vill du umgås? Åh, gärna! Nåt! Sjas, Ove! Sjas! Herregud, jag har blivit Gunvald Larsson.